Förra året på onsdag så var det en rolig också. Så var det en kille här som gav oss något att dricka, eller våran snoddare Men idag gick det bra! Saker och ting har ju sedan dess att det är tradition är väldigt snabbt. Tydligen då. Ja. Vågar vägra? Nej, jag är inte svag. Det är riktigt jävla djupast. Det är bra.